Detta är vårt skräp. Genom att vrida och vända på denna så kan vi konstatera att den är gjord av plast och någon form av kartong. Om vi vrider och vänder på den här lite till så hittar vi inte bara företagets namn utan också namnet på förpackningens företaget. Vi använde till exempel den information när vi skulle gå djupare in på exakt vad förpackningen är gjord av. Men ingen av sidorna gav någon information vilket visar att det kanske har någonting att dölja. Information som denna är alltid bra att veta när man ska göra sig av med en hushållssopa som till exempel denna mjölkkartong just för att den ska kunna återvinnas på rätt sätt. På grund av brist på information så får vi helt enkelt gissa oss fram till vilket material som används. Nationalencyklopedin skrev på sin hemsida hur det materialet gjort av plast, kartong och aluminiumskikt. Ofta används förpackningar relaterade till vätsketäthet och därför är det mycket troligt att det materialet används till denna förpackning. Aluminium klassas däremot inte som en av de farligaste metallerna för miljön på grund av dess tunna tjocklek, men det genomgår en långsam naturlig nedbrytningsprocess. Det finns däremot inga krav på att kartongen ska återvinnas. För såklart finns valet att skita fullständigt i vår miljö, då materialen till kartongen egentligen kunde återvinnas till nya föremål, men istället samlade den i naturen. Vi har valt att förminska vårt mjölkpaket i storlek för att förenkla beskrivningen på hur detta kan gå till och vilka följder det ger om den nu hamnar i naturen istället för att återvinnas. Naturen får i alla fall i sin tur bryta ner materien naturligt. Ett material som plast kan ta över 100 år att brytas ner vid en naturlig väg. Under den perioden är det mycket troligt att den orsakar förhinder för djurliv som vi människor är beroende av. Om sedan en brand uppstår och får kontakt med plast så frigörs det en mängd gaser som är farliga för alla levande organismer. Om vi nu sedan skulle valt den vägen då vi faktiskt återvinner vår produkt genom att gå efter avfallstrappan så skulle det se ut så här. Det man kunde tänka på i början av produceringen är att tänka förebyggande och endast tillverka förpackningen i exempelvis endast ett och samma material. För i detta fall så har vi slösat energi på att separera plastlocket och i dess tillhörande delar från den resterande förpackningen. Just för att återvinningsprocesserna inte påminner om varandra. Men istället får man göra det bästa av situationen, vilket man kan göra genom något så enkelt som att vika ihop vår kartong. Den tar då mindre plats i fordonet som då har plats för fler föremål som ska återvinnas. En onödig mängd koldioxid som fordonet ger ifrån sig under transporten behövs därför inte släppas ut i atmosfären. I vanliga fall kanske det skulle vara ett alternativ att lämna produkten till en butik liknande second hand så att man återanvänder den på bästa sätt. Men just i denna situation så funkar inte kanske det. Vi tror att det inte finns så många som vill ha begagnade mjölkpaket på prydnadshyllan hemma. Sedan återstår steget att återvinna. Plast är ett material som utvinns genom att förbränna fossila bränslen och genom att återvinna den redan existerande plasten så sparar vi på den mängd koldioxid och fossila bränslen som inte är en förnyelsebar energikälla som vanligtvis skulle friges och användas i den tillverkningsprocessen. Vi är därför en mindre påverkan på växthuseffekten. Kartongen däremot är enligt våra spekulationer gjord av dels plast men eftersom att vi tidigare nämnde konsekvenserna och dess återvändningsområden så vill vi prata om det resulterade materialen vilka är papper och aluminium. Papper härstammar från träd och är därför till allra största delen en förnyelsebar resurs. Men aluminium är däremot en metall och har sitt ursprung ifrån mineraler och bergarter som kanske inte alltid kommer finnas på vår jord eftersom vi människor aktivt använder oss av den. Därför är det viktigast att vi återanvänder det aluminiumet som vi nu har. Aluminium har en
mängd användningsområden i vårt samhälle. Därför är det synd att den är svår att komma åt när det lagras i olika skikt i en förpackning som denna. Eftersom att det då krävs en sådan jobbig process till att separera de olika materialen ifrån varandra, så kanske man överväger att istället producera energi med materialens hjälp. Den energi som då produceras, som vi människor är beroende av, friger en mindre mängd föroreningar än andra processer, som till exempel via förbränning av fossilt bränsle. Så även fast man inte återvinner produkten, så kan den ändå ge något bra till oss. Därför finns det inte heller alternativet deponering för oss överhuvudtaget i detta fall. När ni nu har sett denna film får ni att tänka om. Istället för att orsaka problem för djur- och växtlivet som genom näringskedjan hänger ihop med allt som vi människor är beroende av vår omgivning, så kan du återvinna. Om din förpackning då inte blir till en ny produkt, så kan den ändå användas till att producera ny energi till just din sänglampa hemma. Glöm inte heller att vika dina kartonger. Det ger din kartongs kompisar möjligheten att få vara med utan att en onödig mängd fossilt bränsle behövs förbrännas för fordonen. Om din produkt består av två olika material som ska hanteras på olika sätt när det gäller återvinning, så ta den tiden att separera de två materialen, för då slipper du gå åt en onödig mängd energi och resurser till det. Can you please remind me? Also, this shit crazy. Y'all don't know that, don't shit face. And that's go. Oh, for 82 when I look at